Varmt välkomna till det här seminariet som handlar om yrkesintroduktion och hur vi kan använda det för att bredda rekryteringen till scenkonsten. Och jag vågar påstå att scenkonst hör till de mera kompetensintensiva verksamheterna på arbetsmarknaden. Vi har oerhört många yrkesgrupper. Inom teaterområdet brukar vi säga att det finns minst 50 yrkesgrupper, på operasidan 100 yrkesgrupper. Det är högt specialiserade yrken i många fall, väldigt smala, där det finns få på arbetsmarknaden. Vi är beroende av att kompetensförsörja till våra organisationer ur vår egen del av arbetsmarknaden i hög utsträckning. Och vi behöver bredda vår rekryteringsbas. Och det behöver vi göra av två skäl. Det första, det är naturligtvis att vi måste attrahera de bästa. Och det andra är att vi måste i högre grad rekrytera från hela samhället. Och i de här frågorna så arbetar vi från Svensk Scenkonst mycket nära Teaterförbundet. Vi har i stort samma problemanalys. Och vi har kommit en bit på väg i de här frågorna. Bland annat så tecknade vi för 3 år sedan ett kollektivavtal om yrkesintroduktionsanställningar. Och det som vi vill prata om här idag, det är erfarenheter utifrån det arbete som vi har bedrivit och problematisera frågorna kring yrkesintroduktion. Och för att hålla ordning på samtalet så har vi bett Johannes Hylander att hjälpa oss med rekrytering. Vi hälsar dig välkommen med en applåd. Tack så mycket. Bra, tack så jättemycket. Vi tänkte börja med att se just, ja, men hur ser det egentligen ut med mångfalden och deltagandet i kulturlivet i Sverige som en fond för diskussioner. Och till vår hjälp ska vi ha Sverker Härd som är generaldirektör för Myndigheten för kulturanalys. Så att, välkommen upp. Och jag tänkte inte bara börja med att fråga, ni har ju presenterat en rapport här nu i veckan i måndag som jag minns rätt, som tittade på just mångfalden i kulturlivet. Så om vi börjar liksom det stora perspektivet, hur ser egentligen deltagandet ut i det svenska kulturlivet ur ett mångfaldsperspektiv? Egentligen så presenterade vi 2 rapporter som har liksom bäring på just den frågan. Det ena var en studie av kulturvanor i Sverige. Och man kan ju titta på mångfald utifrån åtminstone 3 olika perspektiv. Dels vilka som arbetar på institutionerna som producerar kultur. Sen också på kulturyttringarna i sig, liksom, vad är det som förs upp på scenen. Och som 3:e perspektiv kan man titta vilka är de som kommer och tittar på det som produceras i kulturvärlden. Och om vi tar det sista först så gjorde vi alltså en kulturvanundersökning baserad på SOM-institutets statistik. Och såg ett ganska tydligt mönster i vilka de är som tar del av kultur. Och nu ser detta väldigt olika ut beroende på vilken typ av kultur man tittar på. Och i vår studie såg vi att det var 4 övergripande former av kulturvanor som var väldigt tydliga i det statistiska materialet. En form var vad vi kallade för traditionell kultur, och där ryms väldigt mycket av scenkonsten exempelvis. Dans, teater, föreställningar av olika art. En annan var mer inriktad på kulturarvsfrågor, kulturmiljöfrågor. Och en tredje tydlig grupp var eget utövande, vad man gör själv. Och en fjärde grupp var fokuserad på populärkultur och digitaliserad kultur. Och de här 4 formerna är statistiskt sett otroligt tydliga. Så man kan tala om övergripande kulturformer. Och tittar man just på det som där scenkonsten rör sig mest så att säga, så är den väldigt starkt socioekonomiskt konfigurerad. Man ser en tydlig uppdelning i olika grupper. Där spelar plötsligt utbildningsbakgrund, och man kommer från ett tjänstemannahem och man har höga inkomster. Om man har en hög utbildning spelar väldigt stor roll. Så det är liksom en selektion in till den traditionella kulturen på det sättet som är väldigt tydlig. Vi såg ungefär samma mönster på kulturarvsfrågor. Men inte alls samma starka samband med socioekonomiska bakgrundsvariabler på eget utövande och populärkultur. Så
traditionell kultur och scenkonst har någonting att jobba med på publiksidan. Det är inte ett tvärsnitt av befolkningen som tar del av traditionell kultur och scenkonst, utan det är vissa specifika grupper som har ett slags gynnsam hembakgrund med sig i bagaget. Har det hänt något över tid med den här typen av... Ja, det har det gjort. Det är inte entydigt. Vi ser att utbildning tenderar att spela mindre och mindre roll, vilket är positivt och liksom också korresponderar väl med målet om allas delaktighet. Likadant, hembakgrund spelar mindre och mindre roll. Däremot så spelar inkomst mer och mer roll. Och vilken status man uppnår yrkesmässigt spelar mer och mer roll. Det tycks som om man liksom fjärmar sig från sina värderingar man hade från föräldrahemmet och anammar de värderingar och kulturbeteenden man skaffar sig i sin yrkesposition. Och det tycks alltså att inkomsten spelar allt större roll. Det är möjligt att man ser liksom avtryck av ökade inkomstflykter, inkomstklyftor, och att detta kommer särskilt till tydligt uttryck i traditionell kultur och scenkonst. Om du tar dem som du sa, liksom producerar, som står på bakom scenen och så vidare. Ja, då är det en annan undersökning som vi gjorde som heter Kultur av vem, som jag vill referera till, som kom för ett par år sedan. Där vi just tittade på personalsammansättningen i offentligt finansierade institutioner. Där det visar sig, trots en ganska hög svansföring inom kultursektorn, att kultursektorn släpar efter och inte hunnit fånga upp den förändring av befolkningssammansättning som har skett under de senaste 10 åren. Sen ser det lite olika ut i olika delsektorer inom kulturområdet. Exempelvis nationell scenkonst klarar sig ganska bra och ligger nästan i nivå när det gäller personalsammansättningen på sina institutioner som i befolkningen i sin helhet. Medan kulturarvssektorn och framförallt den regionala släpar väldigt mycket efter. Men sen så släppte vi också den rapporten som du nämnde i måndags och som fick rätt mycket uppmärksamhet i media faktiskt. Jag tror 8 av 10 minuter på SVTs kulturnyheter så tog man upp detta. Som pekade på just hur vag staten är när den försöker styra på mångfaldssidan. Man är mycket kraftfullare när det gäller jämställdhetspolitiken och funktionshindrare och mycket vagare när det gäller just mångfald kopplat till integration och representativitet. Ja. Och när du säger att man är vag, vad betyder det då? Det betyder att man inte har samma liksom, stöd i lagar, samma typ av återrapporteringskrav. Man följer inte upp de här integrationspolitiska delarna och detta med etnisk bakgrund på samma sätt som man följer upp jämställdhetspolitiken och funktionshindrades situation. Det är ju inte det din uppgift i myndigheten, heter ju kulturanalys. Men om du fick liksom byta spår och vara kulturutveckling en kort period, vad borde man göra då från statens sida? Menar man allvar med de här målen, att man vill ha en kultursektor som präglas av mångfald, så skulle man faktiskt stötta kulturinstitutionerna bättre än vad man gör. Jag tror att den här diskussionen kommer att handla rätt mycket om en tveksamhet om vilka metoder som finns. Det finns ingen tydlig aktör exempelvis inom kultursektorn som tar ansvar för frågorna och stöttar kulturmyndigheter i rekryteringsskeden, arbetssätt och så vidare. På samma sätt som det finns på funktionshindrade sidan och på jämställdhetssidan. Så jag tror att staten behöver stötta sina målsättningar. Dels med en tydligare regelstyrning och att man faktiskt efterfrågar resultat. Men också med någon form av myndighet som har ett sektorsansvar för att följa upp och stötta kulturmyndigheterna i arbetet med mångfaldsfrågor. Och där ligger också rekryteringsfrågan och hur man arbetar med frågorna internt på varje enskild myndighet. Nu landar den här frågan utan något statligt stöd egentligen hos varje enskild institution där man försöker lösa frågan med rekrytering och arbetssätt och bygga in det i sin verksamhet. Men det skulle behövas något som stöttar det arbetet. Ett sektorsansvar helt enkelt för den typen av frågor. Mm. Det låter jättebra. Jag tycker vi tar den vidare om en liten stund. Så slå dig ner så ska vi ta ytterligare några. Så får du komma tillbaka och prata om det om en liten stund. Vi tänkte nu gå vidare och säga, ja men vad är det som är gjort och vad är yrkesintroduktionen och scenkonsten? Och då tar vi till vår hjälp Anna Kleis, projektledare på Svensk Scenkonst med ansvar för detta. Välkommen upp!
då? Och då är egentligen grundfrågan, ja, men vad är yrkesintroduktion och särskilt inom scenkonsten? Ja, men yrkesintroduktion är ju en anställningsform, en tidsbegränsad anställningsform där man förenar lärande med praktik, alltså en anställning med lärande. Och den riktar sig till ungdomar mellan 16 och 24 år som saknar relevant yrkeskunskap. Ja, och vad är det ni har gjort inom projektet? Ja, vi har då tagit fram en metod för hur man ska jobba med de här frågorna där vi där en del är att förbereda arbetsplatsen, hur rekryterar man, hur utbildar man handledare, hur följer man upp. Och sen har vi även tagit fram en specifik branschanpassad handledarutbildning. Det är det vi har gjort. Ja. Hur många är det som har genomgått det här än så länge då? Ja, det är ju då 3 institutioner som har anställt inom ramen för yrkesintroduktionsanställningar. Och då är det är ju då Dramaten. Nu ska vi se att jag säger rätt här. Östgötateatern och Teater Väst är som anställt. Mm. Och yrkesintroduktionsanställningar riktar sig till administrativa och tekniska yrkesgrupper. Så då har man anställt inom scenteknik, ljudtekniker, dekormålare och fastighetsskötsel. Och om man tittar lite på de som har gjort det här, när du har pratat med dem, hur har de upplevt det här att komma in och från en annan bakgrund och komma in på scenkonst? Vad har de sagt till dig i sina berättelser? Nej men det har ju varit väldigt betydelsefullt för dem att komma in och bara få erfarenhet och testa på ett yrke. Och sen också kanske komma in i en bransch man inte har tänkt att man ska, som har varit en möjlig framtida arbetsgivare för dem. Mm. Och hur har processen sett ut när du har arbetat med institutionerna? Vad är det som har varit knäckfrågor att jobba med där? Ja, men jag tror att det är ju en hel del administration kring en sån här anställning. Man ska ansöka, man ska ta fram en handledare, man ska ta fram en handlednings- och utbildningsplan, man ska följa upp. Så jag tror att det är en knäckfråga faktiskt. Det tar tid helt enkelt. Mm, bra, tack så jättemycket. Mm. Vet du vad? Jag tror att du får stå kvar och så lyfter vi upp Mika Romanus som är förbundsdirektör för Teaterförbundet. Sen ska vi fylla på här med fler för att föra diskussioner vidare. Men jag tänkte bara börja med dig då, Mika. Varför är det här viktigt för Teaterförbundet och era medlemmar? Ja, precis som Mikael sa så är det här en bild som vi delade både från arbetsgivare och arbetstagarhåll att man behöver skapa en större mångfald inom scenkonstinstitutionerna. Vi såg till exempel att bland vissa yrkesgrupper då, det här handlar ju om teknisk personal och administrativ personal, bland teknikerna så började man närma sig en stor generationsväxling dessutom. Det fanns ett behov av att det skulle komma in nya personer i de här yrkena som i många delar kanske inte heller är så kända alla gånger. Och då såg man det här som en stor möjlighet. Just inom den tekniska sidan till exempel så finns det inte heller så väldigt många så många utbildningsmöjligheter. Och det här kunde vara ett sätt att få så att säga kunskap, få nya personer att få kunskap om alla de yrken som faktiskt finns på en scenkonstinstitution. Ofta tänker man sig att det är det som man ser på scenen och det är kanske bara de som har varit i kontakt med scenkonsten som har en bild av alla de här 50-tal yrkena som finns runt omkring och som i många delar utgör väldigt spännande yrken. Men det skapade ingen oro hos era medlemmar i någon form? Det här är ju trots att det är deras jobb och här ska vi slussa in några andra med lägre lön och så vidare. Nej, den oron kan ju finnas från fackligt håll, absolut. Men inte i det här fallet uppfattar jag så. Eftersom man var så medveten om att man stod inför den här generationsväxlingsbehovet just inom vissa yrkesgrupper så såg man det inte på det sättet riktigt. Och man var också väldigt medveten om att vi behöver öka mångfalden inom scenkonstinstitutionerna, inom scenkonstområdet generellt sett. Och då såg man att ja, men det här kan faktiskt bidra till bättre möjligheter för en sån. Eftersom man då ser att en ökad mångfald också ger bättre kvalitet till verksamheten och för de som arbetar där. Ja.
Och vad har du liksom för förhoppningar på framöver för att få fler och få... Vad tar ni för ansvar på liksom lokal nivå med era förtroendevalda för att entusiasmera för den här typen av insatser då? Ja, det här är ju ett samarbete mellan fack och arbetsgivare, och det är också väldigt viktigt att det lokala facket är starkt engagerat. De ska också vara med och ta fram de planer, och det finns många saker som förutsätter en samverkan på lokal nivå. Så vi ser ju att de goda exempel som man har, jag tror att det är inte det är väldigt bra att Dramaten har legat långt fram i den här processen, för det är ändå nationalscenen som ger liksom tyngd och vikt åt frågan. Och de erfarenheter som man där har kan man också sprida över landet. Vi kommer också ha en person som har jobbat med de här frågorna direkt och varit handledare, som kommer jobba tillsammans med Anna och som kommer också ta kontakt med de lokala facken och beskriva också vad det ger för individen att faktiskt vara handledare. Det är utvecklande också för den personen som tar sig an det uppdraget i många delar. Förutsatt att man är intresserad av också ungdomar och ungdomars utveckling och den typen av frågor. Men det ger också mycket att vara handledare. Det tror jag att många som har den erfarenheten kan bekräfta. Mm, jättebra. Vet du vad? Om du tar plats här så ska vi lyfta upp övriga deltagare och liksom fortsätta diskussionen. Och då tar vi Mikael, varsågod, kom upp igen. Sverker, vi tar med dig igen. Men vi ska dessutom ha med Anke Elken som är hållbarhetschef på Randstad. Välkommen upp. Då ska vi se så vi kan placera så ni får dela på handmikrofoner, de som behöver det. Du kan förstå här, det blir jättebra. Och vi ska också ha med Marianne Fält, huvudsekreterare i YA-delegationen. Välkommen upp du med. Och jag tänkte, vi ska se, kliv in och ta en mikrofon där bredvid. Jag tänkte börja med dig faktiskt, Marianne. För att liksom sätta bilden av hur det här ser ut i förhållande till andra yrkesintroduktionsanställningar. För att den påminner ju inte riktigt om alla andra. Hur ser det ut i övriga branscher? Vad kan man säga om skillnaden mellan det här och andra yrkesintroduktionsanställningar? Ja, den stora skillnaden är att det här, för det första ska vi börja med att säga att det här är ett initiativ som kommer från branschen själva. Staten stöttar det genom att man... Arbetsgivaren som anställer på det här sättet får motsvarande 31, alltså arbetsgivaravgiften 31,42%. Och man får ett bidrag för att man avsätter tid för en handledare. Så staten stöttar det, men det är branscherna, parterna, alltså arbetsmarknadens parter som äger frågorna. Och anledningen till att man drog igång det här, det var ju att man ser att man hittar inte tillräckligt med kompetent personal att rekrytera. Man har en skriande brist på... folk inom vården, inom industrin till exempel. Och hur bra utbildningsväsendet än är så räcker det inte till. Så från början var det ett sätt att försöka få in ungdomar. Och nu har regeringen också sedan ett år tillbaka öppnat upp för långtidsarbetslösa och nyanlända utan att man har någon åldersbegränsning. Så för de andra branscherna hittills skulle jag vilja säga, och det har kommit lite nya avtal, till exempel Byggnads har nyligen tecknat avtal, är ett sätt att komplettera det formella utbildningsväsendet med att få in och utbilda individuellt. Det är flexibelt. Utifrån individens förkunskaper så bygger man på det man behöver för att kunna bli anställningsbar. Så att det är ett litet annat perspektiv än ni har. För jag tror inte att ni har inte den... Alltså ni vill ha in mångfald och ni vill använda det som ett verktyg för det. Men det är inte så att ni står och skriker efter tusentals medarbetare, tror jag. Bra. Anki, med ditt perspektiv, ni jobbar dagligen med rekrytering och med granskning och med mångfaldsfrågor. Vad borde de egentligen lära av allt det ni gör? Eller varför kanske de borde anlita er då? Nej, vet jag inte. Eller kanske vad kan vi lära oss tillsammans? Jag tror att det är unika kompetenser. Det finns en kompetens i er bransch. Naturligtvis så har vi processer inom bemannings- och rekryteringsbranschen. Men från vår sida så tycker vi ju att det är ju många branscher som har, som du säger, kompetensbehov. Och här gäller det ju att vi ser den kompetensen som har kommit in i vårt land. Jag är inte säker på att jag delar Sverkers bild av att regeringen har ett fokus på funktionsnedsatta eller personer med olika funktionsuppsättningar. Jag tycker snarare att det är en väldigt... bortglömd grupp som vi har tagit ställning för, inte minst unga människor med psykisk funktionsproblematik eller ohälsa.
Och för våran del så tänker jag också någonstans att jag tror att man måste sätta sig ner och bestämma vad betyder olikhet för oss? Vad betyder mångfald för oss? Och så sätta mål. Sen är det väldigt glädjande att höra, det är ju ganska få inom den offentliga sidan som ens mäter. Alltså mäter hur man själv är riggad, vilken kompetens man har idag och vad man behöver för att vara relevant i ett samhälle som har förändrat sig så kapitalt som vårt land. Själv har jag en bakgrund som kultur- och fritidsnämndens ordförande i en relativt stor kommun i Stockholmsregionen. Och för min del så tror jag det att vi har ju på mikronivå, även på den kommunala, lokala planet, upp till den nationella scenen som ni nämner här, Dramaten, tycker jag är en skyldighet att någonstans se kompetensen och den kultur. Det här är inte landet Sverige som det var en gång. Och vi ser ju, kanske låter förmätet, men vi startade en grupp 8-rörelse igår med flera av fackförbund, Unionen, LO, Ledarna och Akademikerförbundet. Vi ser från vår bransch att vi har inga ledare som är utrikesfödda, och då menar jag utomeuropeiskt födda i det här landet. Afrofobin är monumental, så att det här är en fråga som vi måste sätta oss ner och skriva ett nytt kapitel i, vad är kompetens för oss. Men framförallt, börja mäta varje organisation. Var står vi idag? Hur ser vi ut idag? Och sen så sätta mål. Men ett medskick är väl att om det är nyanlända eller om det är ungdomar eller de som är långtidsarbetslösa, prata aldrig om utan prata till. Minoritetsnätverken i vårt land har en enorm kapacitet. Det finns en kompetens som inget annat vill än att få vara med vid bordet. Designa inte lösningar på sidan av, utan gör det tillsammans med de som vi faktiskt vill öppna dörren för. Och det är någon lärdom som vi har jobbat med ett litet för. Vi är ju enormt stora, vi är ju drakarna i vår bransch och inte minst globalt världsledande inom det här. Men vi har sett att vi behöver kunskap ifrån den fackliga sidan, det civila samhället. Och så har vi jobbat med olikhetsfrämjande hos oss själva. Så på Randstad, som den enda aktören i vår bransch, så vet vi hur åldern, hur kön och också var vi är födda någonstans. Börjar man där så gör det lite ont, för vi naturligtvis kom till samma insikt som vi har sett hos många av våra kunder. Det är att man blir absolut inte chef. Och förebilder inom ledarskap tror vi är jätteviktigt också. För du knyter an till det som jag tänkte precis vad som nästa område är. Men hur väl rustad är egentligen scenkonstbranschen för att titta på sig själv och kritiskt granska och rekrytera verkligen rätt? Hur ser mångfalden ut? Du sa, Sverker, att ja, men det ser ganska bra ut inom scenkonsten om man tittar på det totalt sett. Men precis. Du kommer in på någonting som är viktigt. Ju högre upp man kommer upp i chefsnivåerna, desto sämre ser det ut. Det är liksom en viktig slutsats, och det gäller hela kulturområdet i sig. Jag säger att scenkonsten ser ändå bättre ut än andra områden inom kulturområdet. Ändå så är inte svensk scenkonst uppe i de nivåerna för att säga att man kan spegla samhället så som sammansättningen ser ut i samhället. Man har släpat efter helt enkelt. Men ska man bara hitta lösningar på det, så måste man också förstå varför ser det ut som det gör. Jag tror att en viktig parameter är att hela kultursektorn är en sektor som krymper rent bemanningsmässigt. Och det är svårt att bedriva en mångfaldsrekrytering i en krympande sektor. Så det är liksom specifikt viktigt att komma ihåg. Sen var du inne på detta att det absolut är ett problem med funktionshindrade också. Ja, så är det. Och det finns vissa instrument som exempelvis lönebidragen, som är väldigt viktiga för funktionsnedsatta, som är frusna sedan några år tillbaka. Och vi ser i vår statistik att detta kan spela väldigt stor roll. Och vi gör faktiskt en särskild studie på konsekvenserna av de frusna lönebidragen för de funktionsnedsatta. Jag vill ändå hävda att det finns en slags underbyggnad och organisatorisk styrka för de funktionsnedsatta som inte finns när det gäller etnisk mångfald. Vi har ändå en myndighet för delaktighet exempelvis. Så det finns ett slags sektorsansvar, eller ett sakområdesansvar i den myndigheten som kan driva på och gör det på ett väldigt bra sätt.
Ja, och sen kommer man in på den här problematiken kring mäta. Den är ju genuint svår, den frågan. Jag menar, den här normen 40-60 har gjort otroligt mycket på jämställdhetssidan och den är accepterad. Men hur ser en motsvarande lösning ut när det gäller etnisk mångfald? Gillar vi en sån lösning eller inte? Där måste vi hitta andra metoder helt enkelt, så vi inte förlorar oss i en mätvärld och en stigmatiseringsvärld och så vidare. Jag är osäker på om det är lämpligt att göra den typen av mätningar på institutionell nivå. Kanske är det lämpligare att göra det på en aggregerad nivå, på ungefär det sättet som vi gjorde i rapporten Kultur och Värld, där vi tittar på hur det ser ut i olika delar av kultursektorn och kulturområdet. Men vet du sjutton om det är rätt väg att börja mäta på institutioner? Det är liksom någonting där som är lite svårt helt enkelt. Jag såg att du ville komma till Anke, men jag tänkte rikta en fråga egentligen till Mikael och Mika i första hand. Tillbaka till den här, hur väl rustad är egentligen scenkonsten på ledningsnivå att faktiskt ta tag i frågan? När vi tittar på programmet så ser vi att det är 5 personer och det är 3 stycken institutioner. Varför har vi inte fler? Nej, men jag kan ändå säga att det finns en stor medvetenhet om frågeställningarna. Det är någonting som vi diskuterar mycket. Det stämmer det som Sverker säger, att vi har inte tillräckligt statistiskt underlag. Men vi vet att vi rekryterar i ganska snäva kretsar. Det är i hög grad nätverksrekrytering. Vi når inte unga personer som inte har egen kontakt med scenkonsten och våra nätverk. Och där finns ett problem. Du pekade på, så att säga, personalstrukturella svårigheter, men jag skulle också säga att vi är en bransch med väldigt många tidsbegränsade anställningar, och där borde det finnas möjligheter att jobba med de här frågorna på ett helt annat sätt. Vi har färre fasta anställningar med låg personalomsättning, men när det gäller tidsbegränsade anställningar så har många institutioner en ganska stor genomströmning. Borde inte Mikael bli väldigt orolig nu? När du säger så. Nej, jag vet ju hur anställningsformerna ser ut inom vår sektor. Och de skiljer sig ju lite grann från andra former. Här pratar vi ju om tekniska och administrativa yrken när det gäller yrkesintroduktionsavtalet. Och där har det ju sett lite annorlunda ut. Och det var ju framförallt kanske just bland teknikerna tillsvidareanställningar. Och som jag nämnde tidigare då, man såg själva inom yrkeskåren att man närmade sig en generationsväxling som man behövde ta tag i. Jag tror det som Sverker också nämnde, att det här är ju ofta institutioner trots då den möjligheten som Mikael nämnde, en ganska slimmad ekonomi. Och det har präglat institutionernas vardag under senare tid. Det finns en stort intresse för mångfalds- och jämställdhetsfrågor, tror jag, inom scenkonsten, men det har funnits begränsade möjligheter att kanske gå vidare i de frågorna. Och inom Teaterförbundet för scen och film, där jobbar vi ju väldigt aktivt med de här frågorna inom förbundets sida. Men vi har också flera samverkansprojekt med svensk scenkonst där yrkesintroduktion är en del. Vi har också haft ett projekt som heter kompetensintegration, riktade sig mot nyanlända men som handlade om professionella scenkonstnärer. Så det var det andra yrkesgrupper, men det var professionella. Så vi försöker göra lite olika insatser inom ramen också för det partsgemensammansatta råd som vi har kring diskriminering och jämställdhet. Så det gäller att arbeta på flera fronter, tror jag. Det här kan vara en viktig del. Det är också så att vi har många institutioner med väldigt liten administration. Och då är det svårt att driva också professionaliserade rekryteringsprocesser. Och det är ju en del i det de här projekten syftar till. Det är att stötta institutionerna med så att säga, administrativa system. Anke, du ville kommentera och fråga att professionaliserade rekryteringsprocesser lät också som en övergång till dig. Men ta den första tanken först. Ja, det var mer. Det kan vara svårt, men det behöver inte vara omöjligt, för att replikera tidigare på det här med hur man mäter och så. Jag skulle säga att den offentliga sidan säger oftast att det är svårt, men den privata gör det inte. Vi har mer kunder inom, och vi är störst på den offentliga sidan. Vi rekryterar till kommun, stat och landsting. Jag kan säga det att den strukturella diskriminering som finns och de höga trösklar som finns i offentlig sektor är inte anständigt ett år som detta efter 2015 i ett land som går som tåget, som har en kompetensbrist som är så pass omfattande.
Jag kan säga det att vi får språkkrav som är fullständigt horribla, som vi aldrig någonsin, och det är klart att vi tar upp det med ministrar och på departementsnivå, som kanske inte många människor förstår att det är så vi jobbar. Gör kompetenskartläggningar ute i Sverige, men Postnord, jag har ett exempel väldigt tydligt, skulle rekrytera till deras terminal i Hallsberg, ny terminal. Då var det bara ett mål. HR-chefen, hon sa, vi har bestämt oss för att vi ska spegla samhället. Det ska vara 24% och det ska komma ifrån alla åldrar, kön, och vi ska komma ifrån alla världens alla tänkbara länder. Och vi nådde, tre ministrar åkte med mig, och det var ju den tidigare regeringen, och vi överträffade målet med 1%. Och jag kan säga det att när Erik Ullenhag frågar en av tjejerna som stod på golvet på Postnords terminal, och så frågar hon, vad kommer du göra i framtiden? Så tittar de på Britt som var HR-direktör och sa, då har jag hennes jobb. Då har man verkligen lyckats med att bestämma sig för vilken kultur man har internt. Men jag kan säga så här, som gammal statstjänsteman själv och också en del av den offentliga apparaturen, så måste jag säga det. Vi har kommit bra på vägen när det gäller jämställdhet. Det är jag stolt över, och det är ju min bakgrund också, jämställdhet. Men vi är inte ens i närheten av att möta andra på privata sidan. I upphandlingar ställer krav på oss, men den offentliga sidan, det är svårt. Så det, men jag tänkte på, hur jobbar ni med det civila samhället? Hur hittar ni kandidaterna? Vi paktar ju med olika organisationer där ungdomar finns, eller där de nyanlända själv organiserar sig. Hur gör ni från eran? Det är faktiskt en fråga till Anna egentligen, och hur ni har arbetat tidigare, som kanske säkert får komma in sen. Ja, vi har ju tagit kontakt med arbetsförmedlingar i olika regioner i Stockholm. Ja. Frivilligorganisationer, ja, vi har varit i kontakt med en organisation ute i Botkyrka som jobbar mycket mot ungdomar och ordnar festivaler. Har varit på kontakt med. Och sen har vi ju via Facebook också och twittrat och så. Men vad har ni gjort för arrangemang för att liksom attrahera fler? Tänker du på vår arbetsmarknadsdag? Ja. Under 2016 så anordnade vi en arbetsmarknadsdag. Då arbetade jag på Dramaten, där vi bjöd in 400 ungdomar från skolor i Stockholmstrakten för att då berätta om scenkonsten och de olika, som en möjlig och framtida arbetsgivare. Där vi påvisade vad det är för tjänster, olika yrkesgrupper, och försökte öppna upp liksom och bjuda in. Säker, du vill kommentera, så tänkte jag spela över till en annan fråga sen. Ja, ganska kort. Jag tror att det är en ganska bra diskussion som börjar föras nu och som växer från lite olika håll här. För jag tror att ska man hitta lösningar på det, så måste man också förstå vad det är som är så vilka är förklaringarna till varför kultursektorn släpar efter trots den höga svansföringen. Och du, Mikael, är inne på detta, att det finns väldigt mycket om nätverksrekrytering inom sektorn. Och det brukar sällan gynna sådana som är på liksom marginalen av området. Och jag tror just att kultursektorn faktiskt präglas väldigt mycket av nätverksrekryteringar. Sen kan man faktiskt också titta på hur ser rekryteringen ut i de gängse rekryteringsvägarna. Liksom selektionen in till olika yrkeskategorier som sen har kultursektorn som adressat. Och det är en väldigt tydlig selektering in till de gymnasieutbildningar som är estetiskt orienterade, till tekniska utbildningar när det gäller de yrkesgrupperna, och till de högskoleutbildningar där det är ännu tydligare med folk med bakgrund som inte är av utländsk karaktär, så att säga. Så redan där börjar man förstå att kultursektorn kanske skiljer sig lite från andra arbetsmarknadssektorer. Att där ligger en del av förklaringarna till det mönster vi ser. Så jag tror att det finns väldigt mycket att lära från andra politiksektorer, arbetsmarknadssektorer, om hur man kan arbeta med detta. Så där är du på rätt spår, helt enkelt. Och det var precis den övergången jag tänkte göra. Vad kan man lära liksom av andra sektorer? Marianne, du har ju sett rätt många inom det här med yrkesintroduktion. Och här blir ju yrkesintroduktion ett verktyg för att skapa mångfald. Men i de andra sammanhangen så är det för att liksom skapa grund för rekrytering där det inte finns personal. Men jag vet att du nämnde ett annat fall också. Ja, ett utav de
företagen som är lite stora då, som folk brukar känna till också, det är ju Volvo-steget. Och de har anställt de första åren 300 per år och nu anställer de 100 och har lagt in det i sin reguljära verksamhet. Och det är ju yrkesintroduktionsanställningen. Och de har ju precis väldigt medvetet bestämt sig för att de vill ha mix. De vill ha in kvinnor i industrin, de vill ha ungdomar med olika bakgrund. Och de har inte heller krav att man måste, de ser hellre, säger de, att de tar en tjej som har gått frisörprogrammet för att komma in i industrin. Man vill ha in kreativa människor, man vill ha folk med olika bakgrund. Så de jobbar väldigt medvetet med det. Annars har vi lite, vi har haft fram till nu, eller fortfarande har vi har svårt att följa upp det eftersom Arbetsförmedlingen har sekretess, så att vi kan inte, vi hittar inte alla arbetsgivare som har anställt, långt ifrån. Där vi gör det så försöker vi fånga upp det. Och så det kan säkert finnas väldigt många andra goda exempel, men som jag tyvärr inte har tillgång till. Jag tänkte vi skulle bryta till dessutom vad som är ett annat frågeområde och konsekvensen av att arbeta med yrkesintroduktionsanställningar, det vill säga synen på lärandet på arbetsplatsen och traderingen av lärandet. Jag börjar med dig, Anna. Vad har du sett när du har jobbat närmare liksom, både de yrkesintroduktionsanställda och de som är handledare, hur de har sett på synen på den traderade kunskapen och effekterna sen på enskilda institutioner? Ta mikrofon. Ja. Tack. Det vi såg på Dramaten var ju då att det, att vara handledare, det var inte svårt alls att få till medarbetare att bli handledare. Man ser liksom ett värde och tycker att det är väldigt roligt att överföra och lära någon annan och berätta om vad man själv kan och dela med sig av sina erfarenheter. Men däremot tror jag att vi verkligen behöver rusta våra handledare och liksom se till att de får verktyg och metoder för hur man lär ut. För att yrkesintroduktion är ju en anställningsform som är minimum ett halvår. Det är ju ganska lång tid att ha en person bredvid sig som man ska lära ut. Men jag har inte upplevt att det är något, har varit något negativt eller att man inte har velat eller så. Men däremot tror jag man behöver metod och verktyg för hur man lär ut. Mm. Och egentligen Marianne, nu sa du precis att de här sekretessen, vi ser inte. Men några har du träffat och hur har du sett de processerna i andra branscher just kring diskussioner om lärandet på arbetsplatsen? Ja, det är det här att när man ska sätta ord på någonting, den här tysta kunskapen. Man tycker att ja, men jag kan väl inget speciellt. Men när man sen ska börja sätta ord på det, så då börjar det hända någonting. Så många säger att man som handledare eller i gruppen, för det är inte ofta inte bara en handledare utan det är flera som blir engagerade. Att man börjar prata om kompetens, om kunskap, om kunskapssyn. Att man får igång ett fokus och en tänk på vad är det egentligen man behöver kunna i vår bransch. Och hur ska vi förhålla oss, ett gemensamt förhållningssätt. Och där kan man också pusha för att vi har, jag vet att ni har också handledarutbildningar, men ni som ni andra, att vi har på vår webbsida, jag har lagt broschyrer där utanför, så har vi en handledarutbildning som är väldigt uppskattad. Som man kan gå in i, och det är också två särskilda delar i den. En om man tar emot nyanlända och en om man tar emot personer som är långtidsarbetslösa som kanske har behov av extra stöd. Och de är bra de här handledarutbildningarna. Och nu i sommar så ska vi lägga till en studiehandledning. För idag är det ofta så att man går igenom dem enskilt. De består av små korta filmer och såna små ritade filmer. Men nu tänkte vi lägga till en studiehandledning så att man, om man är ett arbetslag som tar emot någon nyanländ eller vad som helst, eller någon ungdom, det behöver inte ens vara y-anställning, det kan vara vem som helst, någon nyanställd. Att vi gör det som ett upplägg, som en studiecirkel. Att man tänker sig att nu går vi igenom det här avsnittet till nästa gång och sen har vi ett antal frågeställningar. Så att man också pratar ihop sig i ett arbetslag om vilken kunskapssyn, vilket bemötande ska vi ha mot nya på vår arbetsplats och hur talar vi med varandra. Och det tror jag kommer också kunna bli ett väldigt bra hjälpmedel att just få fram den här gemensamma kunskapssynen och lärande och svettas ihop. För annars så går man ju bara i sina spår och gör det som man tror att man alltid har gjort. Det här kan trigga igång, tror jag, en kreativitet på arbetsplatserna som är bra. Mm. Anna och sedan Mika.
Ja, men precis, jag håller verkligen med dig. Det är ju verkligen ett sätt att man sätter ord på fenomen och att man börjar arbeta aktivt med arbetsplatslärande. Precis som du är inne på, vad är det för kompetenser vi behöver och vad är det för kompetenser vi har? Det tror jag är jätteviktigt. Ja. Ja, det återstår ju nu att se hur vi kommer att gå vidare, men jag tror att det finns ett stort intresse bland våra medlemmar att om tillfälle ges vara handledare och förmedla sin kunskap vidare. Det ger ju stolthet i den yrkeskunnande som man har, och det tror jag de flesta människor får en sån möjlighet, så är det väldigt givande. Så jag hoppas ju verkligen att institutionerna ska ge tid och utrymme för det här att kunna växa i en omfattning, så att vi nästa gång vi står här kan visa på väldigt goda resultat. För det är klart att det är stor skillnad mellan Postnord och Länsteatern på Gotland. Liksom, vilka resurser har man att ta in och lägga tid på handledning och program? Men ambitionen är ju gemensamt att vi ska arbeta för det här och se till att vi kommer framåt. Och jag tror att det finns ett stort intresse för många personer att vara handledare. Anke Försten. Nu var ju det ett exempel, men vi har faktiskt väldigt många små. De flesta av våra kunder är väldigt små, men en del har väldigt vass ambition när det gäller inkluderingsfrågor. Men de är i den privata sektorn. Det finns några stjärnor i den offentliga portföljen också, men de är inte lika många. Jag har mera sådana exempel som skulle ramla av stolen om du hörde. Och de tar ju vi och berättar för politiken, bara för att få ordning och reda på. Och även när det gäller kollektivavtal, det är någonting som vi är för ordentligt för. Därför så tycker ju vi att basen för yrkesintroduktionsanställning är korrekt. För det är någonstans där vi måste börja. Men vi har en syn på de utrikesfödda nu som billig arbetskraft, och att vi ska ha anställningsstöd för nästan alla människor om de inte kommer från Sverige. Och där måste vi också ta oss en fundering på om alla behöver ha något stöd. Det är kanske vi själva som behöver stödet ifrån de som inte har kommit in än. Men Postnord var bara ett fantastiskt exempel, men inte det enda. Ja, nej, men då är det väl superbra. Om ni har många goda exempel från lite mindre organisationer, så tror jag att det är väl ett jättebra sammanhang att ta del av de erfarenheterna. För det är absolut inte att man ska bara se på människor som billig arbetskraft. Det tror jag vi alla är helt emot. Utan här ser du ju att vi ser att det här är en möjlighet för scenkonsten att få in ny kompetens och bredda sitt upptagningsområde. Men alla goda exempel från mindre och större företag tar vi tacksamt emot. Och även nätverk utöver de som vi själva har kontakt med. Vi ska alldeles strax runda av. Jag tänkte vi skulle göra det med liksom en... Eftersom det trots allt bara, jag kan inte släppa det, att det bara handlar om en handfull personer och några institutioner. Vad är de största hindren man måste över för att faktiskt få fler? Som ni kan se, om det så är att mäta på nationell nivå eller vad tusan man vill. Sverker, från ditt perspektiv. Jättesvårt för mig att svara på det, för de som kommer sen, jag hade ju hoppats att du skulle börja från det. Så jag svarar på en annan fråga. Ja, gör det. Faktiskt så finns det en del utvärdering och forskning kring just den här metoden, det här verktyget. Och det tycker jag man ska titta på. Jag tror Statskontoret gjorde en utvärdering av den här. Och det finns mycket att hämta därifrån om man ska få den att fungera. Sen så tror jag att man ska inte vara rädd för att pröva. För just det här instrumentet med yrkesintroduktion, det kanske är det komplement till det gängse utbildningssystemet som behövs. Och då ska man vara beredd att pröva det. För det kan faktiskt locka de grupper som annars inte väljer den här typen av yrken överhuvudtaget. Så det tycker jag att det är värt att titta på. Så mycket mer vad som krävs utifrån institutionerna, det kan inte jag svara på riktigt. Och Mikael, du är faktiskt kanske den som har bäst erfarenhet av det, eftersom du trots allt kom från Dramaten ganska nyligen till svensk scenkonst. Vad ser du att andra borde... Nej, men jag tänker att här handlar det om att vi ska jobba smart. Och vi lägger ju upp arbetet på ett sånt sätt att nu har vi då ett antal till exempel handledarutbildningar. Vi har utbildningar för våra institutioner i höst om hur man rekryterar i mångfald.
Och vi lägger upp det här på ett sånt sätt att det här är generellt. Vi hänger upp det på yrkesintroduktionsanställningen, men det ger en generell kompetens till institutionen. Och tar vi då Dramaten-exemplet kan man säga att där utvecklades en metodik där till varje enskild anställning som gjordes så med hjälp av arbetsförmedlingskontor i ytterstadsområden och vissa kontakter i ideell sektor så fick vi in ett stort antal sökande ungdomar och bjöd in 50-60 till varje sån tjänst som skulle tillsättas. De fick en introduktion till Dramaten som institution, till scenkonsten som sektor, till scenkonstens olika yrken, fick vara där en hel dag och ta del av verksamheten. De fick träffa individuella samtalschefer inom olika yrkesfack. Och där kan man säga att där var ju fokus väldigt mycket, lika mycket på de som inte fick den där anställningen. Och finns nu i Dramatens nätverk och bjuds in till genrep och som man försöker hålla kontakten med på alla ställen. Så jag tänker att det är ett exempel på hur man kan så att säga, hänga upp det stora på det lilla. Så ni svarar upp mot alla de analyser som Kulturanalys gör helt enkelt, både deltagandet och utförandet? Nej, alltså det är en lång väg att vandra. Ja. Vad kan man lära liksom av andra kring det här, om någon har lyckats och sen breddar det? Jag måste ju säga att jag tycker att Svensk Scenkonst, Teaterförbundet och Dramaten har gjort ett fantastiskt jobb. Alltså, redan från början, så genomtänkt, i detaljer. Jag sprider ju gärna, vi hjälper ju gärna till, och det har vi gjort också. Vi har gjort intervjuer, lägger upp det på vår webb och vi lyfter fram just er som ett väldigt gott exempel. Men sen tror jag det handlar om, för att få upp volymen på det hela. För det första är anställningsformen fortfarande väldigt okänt. Alltså i branscher som har haft det här, industrin så länge, de har fortfarande arbetsgivare, har fortfarande ingen aning om att den här anställningsformen finns. Så att vi är fortfarande ett väldigt stort och långsiktigt arbete med att sprida informationen. Men sen handlar det ju om att till syvende och sist så är det arbetsgivare som anställer. Och man måste få arbetsgivaren att våga. Och så att alla medel man kan använda för att få dem att våga ta det här klivet, det första klivet, då kommer de fortsätta. För det är vår erfarenhet. Har man gjort det en gång, har man tagit emot en, då kommer man fortsätta om man har det behovet av att anställa. Så vad du säger, att alla scenkonstchefer som inte gör det här, de är inte modiga? Typ. Ja, bra, tack. Mika. Det är ju roligt att man ser på scenkonstområdet som ett gott exempel också, samtidigt som vi är överens om att vi här inte har kommit långt. Men vi ser ju fram emot att många institutioner kommer att ta den här möjligheten och jobba vidare. Och då kommer vi att göra vad vi kan, att föra en diskussion lokalt, fackligt, och se till att personer känner sig peppade och tiggade att göra det här, att det är värt det. Se till att de som har erfarenhet som handledare sprider det på ett bra sätt och fortsatt samarbeta kring frågan. Mm. Jag tänkte hoppa över det, Anna, för att du ska få chansen att säga en annan sak sen. Så Anki, vad tror du? Nej, precis. Nej, men jag går nog tillbaka. Jag ska hålla med dig istället. Och det handlar ju om statens... Förlåt, jag var så upphetsad här. Man har något som man känner. Jag tycker att en viktig poäng i signalsystemet från uppdragsgivaren, den yttersta uppdragsgivaren, där du pratar om återrapportering. Vi såg ju väldigt, väldigt tydligt när man hade krav från staten på regeringen på sina bolag och sina myndigheter i stort med återrapporteringskrav, att det händer mycket när det gäller jämställdhetssidan. Jag tror vi måste ha samma krav och återrapportering här. Men samtidigt så måste man ju ha schyssta villkor. Och alltså när jag hör dig så tänker jag, när man pratar om visstidsanställning, det kanske är så att det inte är många som vet det, men vi har ju bland de absolut mest tuffa och långtgående kollektivavtalen i bemanningsbranschen på svenska arbetsmarknad. De villkor ni pratar om, det har ju inte vi. Våra är tills vidare anställda. Så jag tänker så här, att det kanske också skulle kunna vara så, det kommer ju en etableringsanställning. Och den har vi inte diskuterat i relation till alla pop-upper som kommer i olika stöd och olika. Hur påverkar den yrkesintroduktionsanställning? Det här är på 6 månader. Yrkesintroduktionsanställning är på 3 månader. Eller tre etablering. År. Etableringsanställning är på 3 år som man diskuterar nu.
Så att det okej, ett år, men det är inte tre år. Och det, så det är ju mycket som händer. Så att, jag ska inte, jag förstår att jag kill your baby. Men jag tänker att någonstans så måste man förhålla sig till olika stöd, tänker jag. Men regeringen måste ju sätta ner vad är viktigt, så att uppdragsgivaren, det tror jag. Sen går det alltid att kontakta oss om man ska göra en chefsrekrytering och be om en second opinion. Att ha en utomstående som gör den sista granskningen, så det inte är relationstransaktioner vi håller på med, utan det är kompetensbaserad rekrytering inom er bransch. Så det tror jag absolut på. Det kanske ni redan har, men om ni inte har det så tycker jag en rekommendation. Anna, för då blir frågan, vad är det du kommer göra i höst för att verkligen sprida det här bredare och få fler engagerade? För det blir liksom, ja, precis. Vi satsar ju stort i år alltså på, dels så kommer vi att implementera vår branschspecifika handledarutbildning nationellt. Så vi erbjuder utbildningar i alla våra regioner. Vi försöker verkligen utbilda så många handledare som det bara går. Och för det är ju en förutsättning, en av förutsättningarna för att man ska lyckas med det här, tror vi. Jobbar mycket med att vara ute på våra institutioner, informera, överföra kompetens, berätta om olika arbetssätt, metoder och verktyg. Vi försöker också att verka i olika samverkansorgan och nätverk för att komma ut då, både till arbetsgivarna och även till arbetstagarna. För jag tänker, det här med handledarutbildningarna, det är ju någonting som det gagnar ju inte bara yrkesintroduktionsanställningen som form, utan det gäller ju även om vi på sig, eller ska ha trainees eller lärlingar eller praktikanter. Det är ju en kompetensutveckling i det i sig. Så det kommer vi att jobba aktivt med i år. Jättebra. Som absolut sista fråga så tänker jag ställa till dig, Mikael. Du är ju visserligen vd på Svensk Scenkonst och det är inte du som bestämmer över scenkonstinstitutionerna, men om jag vågar pressa dig lite på, ja, men vad tror eller hoppas du på i kanske antal deltagande institutioner och personer här om vi skulle prata om det här om två år? Ja, det är jättesvårt att sätta ett mått, men jag är helt övertygad om att vi är i början på någonting. Vi ser ju bara intresset för de här handledarutbildningarna. Jag är övertygad om att ett flertal av våra institutioner kommer vara med i ett aktivt arbete här inom just den här formen. Flertal, är det över 50% till och med kanske? Svårt att säga. Men jag tror att det kommer, du kommer se någonting helt annat här framöver. Ja, men jätteroligt. Stort tack till er för att ni deltog i samtalet. Stort tack till er.